Hej! Välkommen till vardagsprepping. I det här avsnittet ska jag prata om någonting väldigt annorlunda. Som ni aldrig har hört mig prata om innan. Jag ska prata om mina byxor. Det var någon som hörde av sig och kollade. Frågade vilka i det här avsnittet om att ta bort kåda på byxorna. Så var det någon som undrade vad det var för byxor. Och jag har faktiskt börjat använda Revolution Race väldigt mycket. Och jag är inte sponsrad på något sätt. Utan jag är... Ja, eller någonting från dem. Men jag tänkte bara... För nu har jag köpt ett par nya. Revolution Race. Och jag gillar verkligen de här. Det enda som jag kan känna just nu är... Som känns av lite... Det är knäppet i midjan då. Eller knappen i midjan. Men annars är de här skitsköna. Och de har jättemycket. Eller jättemycket. De har bra funktioner. För de har. En ficka där. Och så vanliga byxfickor. Inga bakfickor. Sen har de. Ganska mycket. En ganska lång ventilationskanal kan man säga. Och den förändrar väldigt mycket hur byxorna känns också. De känns lite mer lösa när man öppnar de här. Det är någon slags myggnät där som ni såg. Men det lär väl inte stoppa myggorna från att suga på mina feta lår, tänker jag. Och sen längst ner. Så finns det som man kan knäppa upp. Och det här kan man också få till ventilationen då. Jag tycker faktiskt om lite byxor som sitter lite lösare. Jag har köpt deras outdoor jeans eller vad de heter. Och de sitter ganska tight, men de är jättesköna. Men när jag är ute i naturen så vill jag ha. Jag vill ju dels att det sitter skönt, såklart. Men också att de känns välventilerade och att de jag håller på med min OnlyFans. Jag skojar bara. Jag ska käka sagt. Jag ska bara gå igenom byxorna. Nej, men då vill jag att de ska sitta lite lösare. Och inte sitta tajt. Men och någonting som jag tycker är bra med de här, oavsett hur mycket man har uppdragat eller neddragat eller öppnat, så när man sätter sig ner så sitter byxorna kvar i midjan. Så de är ganska stretchiga. Känns ganska stretchiga. De här är lite varmare än jeansen som jag nämnde innan. Men de har fler ventilationsmöjligheter. Men de har samma bra passform. Grejen med Revolution Race tror jag är att, eller har jag upplevt i alla fall, det är att olika modeller sitter väldigt olika. Jag till exempel försökte köpa de här GX Pro, tror jag de hette. Och de passade inte alls. De var alldeles för långa och satt för hårt i midjan. Även om jag valde den storleken som jag ska ha. Men med de här och de andra sitter de som en smäck. Och det tycker jag är jätteviktigt när man är ute och friluftsar. Nu har i och för sig de har ju gjort om sin GX Pro-modell. Så att den är kortare. Men jag föredrar ändå de här. Och de finns ju alltid i jättemånga olika färger. Jag har valt en helt neutral färg. För att jag tycker att det behöver inte skrika någonting i skogen. Eller något. Så. Sen tycker jag väl de är ganska billiga. Ni ser ju priset här. Normalpriset. Revolution Race är ju ett ganska ungt bolag, så de har rätt mycket erbjudanden och reor också. Så att jag skulle väl inte rekommendera att man köper något till fullpris, utan snarare vänta på något utskick eller sådär. De behöver inte bli hur rika som helst nu när de är inne på börsen. Nej, men i alla fall jag tycker de är assköna. Och jag kommer ju förmodligen sova i dem i natt också. Får vi se hur det känns. Men
Fram tills vi hörs igen. Preppa lugnt. Sköt om er. Och glöm inte vattnet. Hej då. Det där är inte Revolution Race.